man. Det här är min main infiltration line. Det här är min main line. Det här är min infiltreringsstyrka. Infiltri. Det här är mitt chock. Involverande styrka med kavalleri. Det här. Ett yxar, ett fots kavalleri. Och två berina enheter. Förlåser den från höger flanken. Så. De här är inne scouten. De här inne scoutar. Ingen kavalleri infiltri. Scouter. Mina scouter.
vad fan kan. Thank you.
nailed us. Turning in our favor. Mainline.